Säkerhet. Rättvisa. Jämställdhet. Kamratskap. Säkerhet. Vi profilerar som det enda kommunistiska alternativet. 50% av intäkterna kommer från den framtidssäkra nordkoreanska folkrepubliken. Gert Åke har under de senaste 25 åren engagerat sig i de kommunistiska revolterna. Han strävar efter en revolution i Sverige också. Helst en blodig sådan. Med mycket våld och lidande.